Vi är i Stockholm Töby och jag har ett hus som är ganska gammalt från 20-talet. När vi köpte det så hade vi stor och hög energiförbrukning, så vi gick till bergvärme i steg ett och nu var det naturliga att gå över till solceller. För mig var det väldigt viktigt när jag valde vilken solpanel jag skulle ha. Det var att ett har jättebra garantier och framförallt utseendet utöver det. Och därför fastnade jag för den här svarta panelen som jag nu har på vårt hus idag. När vi hade bestämt oss för att gå för en solcellslösning så vart jag kontaktad av Sun Energy och tillsammans med dem ute efter min kravspec så var LG-solpaneler det naturliga valet för mig. Hej, Per heter jag, jobbar på Sun Energy. Vi blev för några år sedan medlemmar i LG Pro Partner. Vi jobbar nära och aktivt tillsammans med leverantören och jobbar med installationer både för privata hus som det ni ser bakom oss men också stora kommersiella fastigheter. De panelerna vi har installerat här är våran 60 cells Ultra Premium Neon R Prime paneler. Vi har frigjort framsidan av cellerna från kontakter och lagt dem på baksidan istället. Det leder till att mer ljus kan absorberas. Fördelarna med de här panelerna är att de är väldigt högeffektiva och det leder till att man kan generera fler kilowattimmar årligen. De har också en 25-årig produkt och linjär prestandagaranti som trygghet för kunden. Från att den första panelen anlände med lastbil här på uppfarten så tog det ungefär en vecka så satt allt här på taket och strax efter det så var vi igång med produktion. Och det som jag är imponerad av det är att det levererar väldigt bra trots att vi har en svensk vinter här utanför. För mig var valet att använda solpaneler, det är en långsiktig investering i mitt hus och jag tycker att man ska se det som en investering och inte som en utgift.